Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om Napoleon Bonaparte. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen och videon så kommer vi att titta på vem Napoleon var, hur han lyckades gå från en enkel fänrik i armén till att bli kejsare i Frankrike och sen dessutom erövra en stor del av Europa. Jag kommer också berätta hur han slutligen blir besegrad vid Waterloo och hur han faktiskt dog. Och jag kommer prata lite kort om de förändringar som han införde i Frankrike men som faktiskt också lever kvar än idag. Och jag kommer som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men om ni alltså vill veta mer om Napoleon, ja, då har ni kommit rätt. Napoleon föddes år 1769 på ön Korsika utanför Frankrikes kust. Han föddes i en adlig familj men som inte var särskilt välbärgad, det vill säga att de inte hade så mycket pengar. Det här gjorde att Napoleon valde att gå med i militären för att på så sätt få makt och inflytande. Först gick han med i militärskolan i Brienne och sen så gick han i den så kallade krigshögskolan i Paris. Så Napoleons sätt att få mer makt och pengar och inflytande, det var alltså att försöka stiga inom militären. Och det var en sorts karriär som många på den här tiden valde. Särskilt om de var lite fattiga men ändå hade fina namn. Därför att deras chanser då att lyckas var större än om du kom från en mindre, vad ska man säga, fin familj. Napoleon under sin tid i skolan var egentligen inte särskilt anmärkningsvärd. Han hade ganska få vänner. Han hade inte så här superbetyg men inte heller jättedåliga betyg. Han var normallång, det vill säga 1,70. Och det var normalt då på den här tiden. Att många tror att Napoleon var kort, det har mer att göra med det faktum att britterna sen skulle försöka köra en sorts propagandakrig mot Napoleon där man ville framställa honom som kort. Och tyvärr så lever den felaktiga bilden kvar idag. Men han var alltså som sagt normallång. Han var också nykterist vilket var ganska ovanligt på den här tiden. Och det hänger lite grann ihop med att han då hade svårare att få vänner. En till sak som kännetecknar Napoleon och hans tid i skolan det var att hans favoritämne var historia. Och hans absoluta största förebild det var Julius Caesar. Så man kan säga att Napoleon redan tidigt la ribban väldigt högt. För han ville bli en sån framstående general precis som Julius Caesar hade varit. Och först så blev Napoleon fänrik i ett artilleriregemente. Det var så han startade sin militära karriär efter skolan. En sak som utmärkande för Napoleon det var att han var väldigt lojal med soldaterna. Han försökte inte stå över dem även fast han stod högre i rang utan han ville visa att han var en av dem. Det här gjorde att Napoleon själv ofta deltog i slagen även om riskerna då för hans eget liv var större. Han ville alltså att soldaterna skulle veta att han stod liksom med dem under slaget. Och det här gjorde också att soldaterna väldigt tidigt fick ett förtroende för Napoleon. Så när de valde att kalla honom för den lilla korporalen så var inte det för att han var kort. Utan det var för att han var en av de få högre militärerna som de kände stod på deras sida. Det var också så att Napoleon var väldigt skicklig taktiskt. Så när han var fänrik i armén så de få kanoner som han styrde över använde han verkligen på bästa sätt och orsakade maximal skada. Det här gjorde att Napoleon lyckades avancera väldigt snabbt inom den franska militären. Just därför att han hade soldaternas förtroende men också därför att han var en skicklig taktiker som såg till att vinna slagen. Och inom väldigt kort tid så insåg man att Napoleon var en sorts militärt geni. Han var duktig på matematik, han var duktig på att använda särskilt artilleriet på rätt ställen vid rätt tidpunkter. Och det här gjorde att när Napoleon får allt mer makt över armén och militären
så lyckas också Frankrike vinna en hel del krig, mot exempelvis då Österrike. Det här gör att Napoleon blir befordrad och också väldigt populär bland det franska folket. I takt med att han får allt större segrar, desto mer personer fattar tycke för Napoleon och tycker att han verkar vara liksom en vettig ledare. Napoleon skulle också få i uppdrag att erövra länder som exempelvis då Egypten, som tidigare hade tillhört då Storbritannien. För Frankrike insåg att om man vill kontrollera Medelhavet så räcker det ju inte med att bara ha Frankrike, utan man måste precis då göra som Storbritannien, skaffa kolonier och erövra andra områden. Och just ett sånt här viktigt område då som Storbritannien kontrollerade var just Egypten. Och Napoleon vann en hel del slag på land, nära och kring Egypten så, men han lyckades aldrig få kontroll över hela landet. Därför att Storbritannien och britterna då kontrollerade fortfarande Medelhavet och hade en betydligt starkare flotta än den franska. Så även fast Napoleon vann flera slag på land och lyckades erövra bitar av Egypten, så lyckades han inte behålla det på grund av att Frankrike hade en så mycket svagare flotta. Så Napoleon var tvungen att åka tillbaka till Frankrike tomhänt. Även om man tog med sig och såklart en rad historiska artefakter och sådana saker för att försöka få någon sorts positiv publicitet. Så även fast Napoleons försök att erövra Egypten hade misslyckats, så var han fortfarande väldigt populär bland folket. Och de här konstanta krigen då hade kostat Frankrike jättemycket pengar. Det här gjorde att man sålde då en stor del av USA, det så kallade Louisiana-området, till just då USA. Och det här gjorde man då år 1803. För att kunna fortsätta finansiera olika krig, framförallt mot Storbritannien. Och för att kunna köpa mer båtar och skepp, så att man kanske fick en chans att spöa Storbritanniens flotta. När Napoleon kom tillbaka till Frankrike så var det ändå politiskt kaos. Det här gjorde att Napoleon valde att delta i en kupp som kallas för Brie-Marie-kuppen. Och den gick ut på att Napoleon tillsammans med en rad andra politiker skulle försöka få ännu större makt och inflytande. För att på så sätt få ordning på det här politiska kaoset. Och den lyckades man faktiskt genomföra. Napoleon valde att skicka in sina soldater i lokalen där de här politikerna tjafsade, och på så sätt så fick han faktiskt lugn, och det gjorde så att man kunde få igenom att han plus två stycken andra skulle bli så kallade konsuler, alltså då politiker med extra stort inflytande. Men grejen var den att de här andra konsulerna var inte lika populära som Napoleon. Och det visste Napoleon. Det här gjorde att Napoleon arrangerade en folkomröstning som gick ut på att göra sig själv till så kallad första konsul. Så att han stod då högre i rang än de andra två konsulerna som också hade deltagit i den här kuppen. Och när den här folkomröstningen genomfördes så röstade i princip varenda person på Napoleon. Totalt så röstade 3 miljoner människor. Och 99,99% av rösterna gick till honom. Så Napoleon var nu den person i Frankrike som hade störst makt. Och år 1804, då väljer han dessutom att kröna sig själv till kejsare. Och även det gjorde han efter en folkomröstning där återigen majoriteten av Frankrike röstade på honom. Och att han skulle bli kejsare. Så att Napoleon väljer att bli kejsare, det gör han ändå med folkets stöd. Och vissa säger att Napoleon nu när han blir kejsare blir en sorts diktator. Och ja, det finns argument som talar för det. Men man ska veta att Napoleon när han blev första konsul, när han blev kejsare, hade majoriteten av det franska folket med sig. Men ja, efter att Napoleon hade fått makten så införde han en hemlig polis.
Han införde att vissa lokaltidningar och så vidare skulle granskas och att all kritik mot honom och den franska regeringen och så vidare skulle ogiltigförklaras och tas bort. Och han såg också till så att man fängslade oliktänkande. Men i början i Frankrike när Napoleon har fått makten, alltså 1804, så är det ändå väldigt lugnt i Frankrike i och med att majoriteten av befolkningen gillar Napoleon och ser honom som en bra ledare. Men allt eftersom att krigen sen kommer gå sämre för Napoleon så kommer också en större del av folket att gå emot honom. Oj, förlåt. När Napoleon hade gjort sig själv till kejsare 1804 så var det väldigt många kungahus i Europa som såg Napoleon som ett stort hot mot framförallt deras egen makt och inflytande. För Frankrike är ju nu det enda europeiska landet där man har en sorts demokrati. Där människor kan rösta fram representanter som i sin tur sen då kan välja ledare, i det här fallet då Napoleon. Och det här gör att många länder nu går ihop för att försöka få bort Napoleon. Och de som leder det här samarbetet var Storbritannien. Och det hänger ju delvis då ihop med att Storbritannien och Frankrike vid den här tidpunkten krigar väldigt mycket med varandra. För att få allt större då kontroll över världen. Och de såg nu sin chans att försöka få bort Napoleon. Så Storbritannien får med sig då Ryssland, Preussen, Österrike med flera på att försöka få bort Napoleon som ledare. De vill istället då ersätta honom med en kung. Så de startar nu ett krig mot Frankrike. Och i början så gick det faktiskt dåligt för Frankrike. Därför att återigen så fick den franska flottan spö av den brittiska vid ett ställe som heter Trafalgar år 1805. Och den brittiska flottan leddes då av amiral Nelson och han finns ju då som staty vid Trafalgar Square i London idag. Just därför att han vann då det här viktiga inledande slaget. Men eftersom Frankrike inte nu kunde invadera och ta Storbritannien i och med att de hade spöat den franska flottan så valde Napoleon då att istället marschera med sina soldater och sin armé mot de andra länderna. Det vill säga då framförallt Österrike, Preussen och Ryssland. Men hur skulle Napoleon besegra alla de här länderna samtidigt? Jag menar, de hade en mycket, mycket större armé än den franska. Men Napoleon var ju ett militärt geni. Så vid bland annat slaget vid Austerlitz som sker då år 1805 så besegrar Frankrike, Ryssland, Preussen och Österrike alla i samma slag. Trots att de hade många gånger fler soldater. Och det är för att Napoleon använder sina soldater och sina kanoner på helt rätt sätt vid helt rätt tillfällen. Det här kriget skulle sedan fortsätta. För Preussen skulle sedan lyckas skaffa fram en ny armé. Men Napoleon skulle besegra den igen och dessutom då inta staden Berlin. Det här gjorde att de var tvungna att ge upp. Och även under det här slaget så hade faktiskt Preussen en dubbelt så stor armé som den franska. Men återigen, Napoleon är ett militärt geni så det spelar ingen roll. Han använder sina soldater så mycket bättre än sina motståndare. Så att även här vid slaget vid Jena år 1806 så vann han. Och lyckades då få ut Preussen ur matchen. De enda som är kvar nu är ju då Storbritannien och Ryssland. Och Storbritannien, de vägrade att ge upp. Trots att det såg nu allt mycket mörkare ut för just deras allians. Oj, förlåt mig. Så Frankrike testar en helt ny strategi. För att försöka få bort Storbritannien så försöker man då tvinga andra länder att sluta handla med dem. Man fick faktiskt Ryssland att gå med på det här och sluta fred. Men Portugal däremot, de vägrade att gå med på det här att man skulle sluta handla med Storbritannien. De fortsatte med det i alla fall.
Och det gjorde så att Napoleon då fokuserade sin armé mot bland annat Portugal istället och Spanien. Så först så erövrade Napoleon Portugal. Och sen så valde han sig för att ge sig på Spanien som sker då år 1808. Och det hänger mycket ihop med att Napoleon avskydde det spanska kungahuset. Så efter att han har tagit Portugal så väljer han att skicka soldater till Spanien. Vilket gör att det spanska kungahuset väljer att fly. Men det spanska folket ogillar Frankrike och Napoleon. Det här gör att de hela tiden gör uppror emot fransmännen och de franska soldaterna som är där. Napoleon lyckades tvinga det spanska kungahuset att abdikera, att avsäga sig tronen. Och istället skulle han ersätta dem med sin bror Josef. Men det skulle fortfarande vara väldigt oroligt i Spanien därför att det spanska folket ville inte ha Frankrike och de franska soldaterna där. Och hela tiden så skickade Storbritannien pengar till Spanien för att de här rebellerna och upprorsmännen skulle få militära resurser. Och det här gjorde att de franska soldaterna var tvungna att stanna i Spanien för att behålla lugnet. Den spanska gerillan blev dock hela tiden allt större. Många franska soldater dog, men likaså spanska. Så trots att Frankrike har kontroll över Spanien så är det fortfarande väldigt oroligt. Och det skulle vara så under väldigt lång tid. Men det hänger ju delvis ihop med att britterna hela tiden skickade dit pengar och material och så vidare som gjorde så att spanjorerna kunde fortsätta den här kampen. Men ur britternas perspektiv så var ju det här liksom väldigt positivt, att det var väldigt oroligt i Spanien så Napoleon var tvungen att skicka dit soldater hela tiden för att behålla lugnet. Det gjorde så att han kunde skicka mindre pengar och soldater för att exempelvis besegra deras flotta. Men efter ett tag så inser bland annat Ryssland att de inte klarar av att inte handla med Storbritannien. Så även Ryssland börjat handla med Storbritannien igen. Det här leder då till ett nytt krig med återigen Frankrike mot exempelvis då Storbritannien, Österrike och Ryssland. Det sker ett slag vid staden Wagram 1809. Och återigen så lyckas Napoleon besegra då bland annat Österrike och Ryssland som nu drar sig ur kriget. Så under Napoleons än så länge väldigt korta tid vid makten så har det redan varit flera olika krig, men alla har slutat till Napoleons fördel. Utom möjligtvis då det här slaget vid Trafalgar, men det hängde ju mer på att den franska flottan var sämre än den brittiska. Så Napoleon har ju som sagt vunnit väldigt mycket. Han har kontroll över en del av Portugal, Spanien, ni ser här en stor del av dagens Tyskland, Österrike, en stor del av Italien och en bit av Polen. Så Napoleons inflytande ändå i början av 1800-talet är enormt. Frankrike är det mäktigaste landet nu i Europa. Kanske möjligtvis till och med hela världen beroende på hur man ser det. Och det är svårt att se hur Napoleon ska förlora. Många är väldigt oroliga för att Napoleon håller på att bli allsmäktig. Men återigen så blir det ett nytt krig mellan Frankrike, Ryssland, Preussen och Österrike. Och det hänger återigen ihop med att ryssarna började handla med England igen. Vilket då gjorde Napoleon rasande. Så han valde nu att marschera med sin jätteenorma armé. Alltså under den tiden han har styrt så har han fått allt fler soldater. När han väljer att försöka ta den här armén mot Ryssland så styr han nu över totalt 500 000 soldater. Kallas också för La Grande Armée.
och han lyckades till och med inta Moskva. När hans trupper intog Moskva år 1812 så hade han hoppats att det skulle få ryssarna att ge upp. Men det som hände var istället att ryssarna hade liksom lagt bomber och så vidare i väldigt många byggnader som de sedan antände. Så i princip hela staden brann ner. Det här gjorde att de franska trupperna hade liksom ingenstans att sova. De hade ingen mat. För ryssarna, det de gjorde var att de undvek helt enkelt Napoleons armé. De brände ner gårdarna, de tog bort maten och så vidare. Så att den franska armén både fryser men också svälter. För den som styr Ryssland nu, vilket är Peter den store, han har insett att den bästa chansen ryssarna har att besegra Frankrike, det är helt enkelt att vänta ut dem och låta den ryska vintern göra jobbet. Det här kallas också ibland för den brända jordens taktik och den var jätteframgångsrik. Eftersom ryssarna undvek den här stora franska armén och förstörde allting i deras väg, så knäckte det här den franska armén. Jättemånga svalt ihjäl, jättemånga frös ihjäl. Så av Napoleons 500 000 man så brukar man säga det att mindre än hälften överlevde. När slaget vid Lipsitz sker år 1813 så är det då 200 000 fransmän mot totalt 400 000 allierade. Det vill säga då Ryssland, Preussen, Österrike och nu även då Sverige. Sverige valde också faktiskt att gå med de här länderna för att försöka få bort Napoleon. Och det här ledde till en förlust för Frankrike. Man var väldigt nära en seger för återigen Napoleon var väldigt skicklig taktiskt. Men det blev ändå en förlust. Och det här gjorde att de allierade sen lyckades inta Paris. Och när de gör det, då har de lite olika krav. Bland annat så ska Napoleon avgå. Han ska abdikera precis som det spanska kungahuset hade gjort. Och han valde då att gå med på de här kraven. Han skulle förvisas till en ö utanför Italiens kust som heter Elba. Och där skulle han få ett litet hov. Alltså han skulle liksom ha kontroll över betjänter och ha lite pengar och kunna ha lite fester och sånt. Han skulle vara liksom som en låtsaskung. Men han skulle inte ha någon stor politisk eller militär makt. Och nu kan man ju tro kanske att där slutar sagan för Napoleon, men så var inte fallet. För att efter bara alltså 9 månader eller så väljer Napoleon att skita i att vara låtsaskung. Han vill bli kejsare igen. Och det här gör att han tar en liten roddbåt och ror in till Frankrike igen. Han lyckas på så sätt ta sig igenom de brittiska patrullerna och de brittiska skeppen och helt enkelt landstiga i Frankrike. Men när han gör det så får ju då den här kungen som han har satt i Frankrike i uppgift att försöka stoppa Napoleon. Så han väljer ju då bara att skicka dit den franska armén. Men när Napoleon möter den franska armén så går han bara emot armén och så säger han så här att om ni verkligen nu vill döda er kejsare så skjut mig. Nu har ni chansen. Men istället för att skjuta Napoleon, trots att deras återigen general ger order om det, så väljer de att jubla och springa emot honom och bara Napoleon, Napoleon, vi vill ha dig igen, vår kejsare, vår kejsare. Så trots att Napoleon inte hade någon armé med sig, så lyckas han ändå få en armé med sig. Därför att de andra valde att gå över till hans sida. Och hans vandring mot Paris blir en sorts triumftåg där allt fler folk och soldater väljer att ansluta sig. Så när han väl kommer in i Paris, då blir han ju kejsare igen. Och den tidigare kungen som han hade tillsatt, han har valt att fly fältet. Så de väljer att återinföra Napoleon som fransk kejsare. Men det här gillas ju inte återigen då av bland annat Storbritannien men också de andra kungahusen i Europa som återigen ser Napoleon som ett hot emot dem. Och därför blir det ett nytt krig. Återigen då Frankrike, den här gången emot Storbritannien, Preussen och Nederländerna.
Och vid slaget vid Waterloo i dagens Belgien år 1815 så blir dock Frankrike besegrad. Men det hänger mycket ihop med det faktum att man återigen hade mycket färre soldater än de man mötte. Så trots att Napoleon använde sina soldater på ett väldigt effektivt sätt så blir man ändå besegrad. Och Napoleon skulle nu inte längre få vara någon sorts låtsaskung på Elba, utan efter det här så väljer man istället att Napoleon ska flytta till en mycket mer avlägsen ö och där ska han hamna i husarrest. Så han skickades till en ö som heter Sankt Helena som ni ser ligger utanför Afrika. Och det är en väldigt, väldigt liten ö. Napoleon skulle inte längre få ha ett hov, han skulle bara liksom få ha ett hus och där skulle han sitta tills att han skulle dö. Vilket skulle ske faktiskt ganska kort därefter, år 1821. Vissa säger att han dog på grund av exempelvis magproblem, men andra säger att han dog därför att han helt enkelt var för uttråkad. Det tog för mycket på honom att vara så ensam i husarrest. Så varför han faktiskt dog vet vi inte. Och det kan ha att göra med delvis olika typer av sjukdomar, men också helt enkelt därför att han var för ensam. Att det tog för hårt på honom. Men de förändringar som Napoleon hade infört i Frankrike, och då Frankrike var så här stort, ni kommer ihåg den här bilden på hans imperium, de förändringarna skulle faktiskt leva kvar än idag. Ett sådant exempel är metersystemet som då infördes av Napoleon. Det vill säga att man har det här med centimeter, decimeter och meter. Tidigare så hade vi i olika länder haft olika sätt att mäta längd. I Sverige så hade vi det här med fot, alen, tum. Men ni kan tänka er själva att alla har ju liksom olika storlekar på tummen. Så det var ett jättedåligt sätt egentligen att mäta. Metersystemet skulle visa sig vara jätteeffektivt och det är därför som majoriteten av världens länder idag har infört det. Med undantag då som exempelvis USA. Och det har att göra återigen med det faktum att Storbritannien vägrade göra någonting som Napoleon hade infört och Frankrike hade infört. För man hatade ju varandra så mycket. Och det här hatet lever faktiskt kvar än idag. Det finns väldigt många i Frankrike som vägrar lära sig engelska. Bara därför att det är Storbritannien som har gjort det. En till sak som lever kvar efter Napoleon, det är den här numreringen av hus. Innan så stod liksom numren huller om buller. Men Napoleon han insåg ju att det här var ett väldigt oeffektivt system. Det smartaste är ju kanske att ha jämna antal på ena sidan och udda antal på den andra sidan. Och det är också någonting som majoriteten av världens länder har infört. En annan sak som Napoleon införde, det är det här med lagsystemet. Alltså inte då hur själva lagarna är konstruerade, utan istället att man skulle samla in dem i en enda bok. Och den här boken hette då i Frankrike Code Civil. Men just att man har samlat alla lagarna i en bok, det är någonting återigen också som majoriteten av världens länder har gjort idag. Det är för att det är så mycket mer effektivt. En sista sak som Napoleon gjorde som lever kvar idag, det är det här med ränta på varor. Eller förlåt, jag kommer ta en sak till. Men ränta på varor var någonting återigen då som Napoleon införde. Och det är då en sorts dold skatt. Men som återigen väldigt många länder kör på idag. Det är för att det är väldigt smart om man vill få in mer skattepengar. Det sista jag kommer nämna som Napoleon gjorde som en viktig förändring som lever kvar idag. Det är en statlig skola för alla. Napoleon ville att alla människor oavsett ekonomiska tillgångar skulle ha möjlighet att ta sig upp i samhället. Precis som han själv hade gjort en gång i tiden. Och det är också så att man kan argumentera för att de krigen som Napoleon gjorde har ändå fört med sig positiva tankar och idéer. Som exempelvis då det här med jämlikhet och demokrati som ursprungligen kommer då från franska revolutionen.
Det var trots att man hade Napoleon som ledare och han kan ses som en diktator, så var han ju ändå vald av folket. Så därför när Napoleon drar runt i Europa så spreds ändå de här tankarna om demokrati till andra. Vilket sen då skulle leda till att massvis med andra europeiska länder också skulle få mer demokrati. För folket ville då ha mer makt, precis som folket i Frankrike hade fått mer makt. Så kanske skulle inte världen se likadan ut utan de här tankarna och idéerna som for runt under Napoleons krigståg runt om i Europa. Jag hoppas nu som sagt att du har lärt dig lite mer om Napoleon. Hur han lyckades ta makten i Frankrike, men också som sagt de här slagen och krigen som han gjorde. Varför det gick så bra i början, men varför han till slut torskar mot då bland annat Ryssland. Men är det så att du vill sitta ner och diskutera Napoleon, då skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du egentligen om Napoleon sedan tidigare? Lärde du dig någonting nytt under den här föreläsningen och i så fall vad? Och vad tycker du om Napoleons karriär? Och vad tycker du om alla de här förändringarna som han ändå skapade? Och skulle du se han som en diktator? Varför? Varför inte? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat då litteratur, alltså böcker som exempelvis A History of World Societies av John P. McKay, World History and New Perspective av Clyde Ponting, Perspektiv på historien av Lars Hans och Örjan Nyström, SO Historia Ämnesbok av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Turay. Men jag har också använt en hel del YouTube och olika typer av dokumentärer, bland annat Napoleons Great Blunder Spain 1808, Five of the Worst Military Blunders in History, Gods and Monsters Great Military Blunders Documentary och sen History Buffs Waterloo. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting när det gäller Napoleon så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej!